Det finns fördelar med långa pendlingsavstånd och det är att folk kan ju faktiskt bo var de vill. Och många vill bo glest ute på landet i hus och där. Så det är ju fördelen med långa pendlingsavstånd. Nackdelen är att drabba vissa grupper väldigt hårt. Speciellt kvinnor och speciellt lågutbildade människor. De som vinner på långa pendlingsavstånd det är högutbildade män. Medan kvinnor och lågutbildade faktiskt inte får lika mycket nytta av det. Men också många nackdelar som ökad sjukfrånvaro och till och med en ökad risk att dö. Det finns könsskillnader i pendling och det finns i princip i alla länder. Och de ser ut att minska ju mer jämställdhet land är. Men vi vet inte riktigt vad de beror på. Men det tycks ju vara så att kvinnor har en mindre benägenhet att pendla långt och må sämre av det. Och kulturgeografer har ju hypoteser om att det handlar dels om att män och kvinnor arbetar på olika arbetsmarknader. Men också att kvinnor har mycket större sociala ansvar. Både för barn, för äldre, för vänner, för sociala nätverk. Och det gör att det blir mer stress om man ska jobba långt ifrån hemmet för dem.